Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna ytterligare en adventskalenderöppning. Och det här är Sense Collection, deras You Sparkle Every Day. Och den här har jag köpt på Dollarstore för under 200 kronor, jag tror att det var ungefär 150 kronor. Och jag såg också när jag var i Ullared i förra veckan, att, eller nu i veckan, jag vet inte riktigt när ni får den här videon, att den även fanns på Ullared. Så det här är alltså en bath och body adventskalender som jag är... Vad fan är det här då? Denna smuts. Som jag är sjukt taggad på att få slita upp mer. Sense Beauty hade flera stycken, eller Sense Collection hade flera stycken olika varianter. Men jag köpte den här och manskalendern. Som båda kommer komma på kanalen. Men vi hoppar in i det här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Jag har redan i inspelande stund, och då ska jag spela in en ganska stor hög kalender idag. Spelat in över 90 stycken adventskalender sedan sista augusti. Och som ni förstår... Ja, det har varit extremt mycket jobb för mig, och jag skulle bli evigt tacksam om du lämnar en kommentar på alla mina videor, du väljer att prenumerera, följa mig på Instagram och så. Så att jag får tillbaka lite utav allt detta slit. Så nu tycker jag att vi hoppar in. Om ni undrar vad som låter i bakgrunden, så är det att ha liksom äter en vrakmåltid i form utav hundmat. Låt oss hoppa in i lucka nummer ett. Om det inte var tydligt, så är Harley min hund. Inte typ min partner eller så. Good, good. Lucka nummer ett i adventskalendern är softening, oh vanilla, sparkling vanilla softening hand cream. Låt oss hoppas att den luktar mycket vanilj. Åh, det gör den. Den är stor i storleken också, det är 50 ml. Och nu vet inte jag vad han skäller på, matskålen kanske är tom. Jag ska bry mig om honom alldeles strax. Men det är alltså sparkling vanilla softening hand cream. Exciting. Jag har öppnat så många kalendrar nu att nu drar vi igenom dem här, hörni. Nu sölar vi inte. Vi lägger på ett kol. Vi gör det vi kan. Lucka nummer två ser ut att vara en badbomb. Åh, nej. Det är en sån här fotbadgrej. För det är de här fotarna. Det har jag lärt mig från tidigare. Och gud vad gott den här luktade. Det här är alltså en, nu ska jag se här, en bath fizzer. Och den ser ut som en fot. Man kan också ha den i fotbadet om man till exempel inte har ett badkar. Eller bara i badkaret. Luktar gott, lite bubblor, lite... Luktar sjukt, sjukt gott. Så badbomb ena, handkräm den andra. Här har vi lucka nummer tre. Låt oss se vad som gömmer sig. Det är också något lite större, nu ska vi se. Det märks att det är en ganska billig kalender, för den är svår att öppna. Alltså de här räfflorna är inte alltid så himla tacksamma. Så brukar det vara på lite billigare. Sedan är det en cleansing face scrub i Precious Nights. Och det här ser ut som att det skulle kunna vara en med... Den är plomberad, så jag... Jo, vet du vad, jag tar bort plomberingen även om jag inte ska behålla den själv. För att jag kan inte behålla allting från kalendern, hörni. Nu börjar jag bli trött på produkter här hemma. Jag vill se hur mycket korn i den. Så jag trycker bara upp så att jag ser. Det ser ut att vara cellulosakorn i, med andra ord. Inte typ nötter eller någonting annat, utan som en ganska snäll skrubb. Och det är okej. Precious Night Face Scrub i alla fall. Very nicely. Om jag mot förmodan skulle hitta de här på nätet någonstans, så länkar jag dem givetvis. Men annars är det Dollarstore, Rusta kanske, Ullared som gäller. Fyra är här. I lucka nummer fyra så har vi i alla fall två stycken såna här som man sätter mellan tårna. Så här alltså, mellan tårna, för att måla dem så att de inte går emot varandra om man förstör dem. Och det brukar alltid vara en sån här, och så kommer liksom en till i en annan lucka. Här är i alla fall ett two-pack. Alltid något, det här är ju en väldigt billig kalender, så att förhoppningarna är väl kanske inte alltid de absolut högsta liksom. I lucka nummer 5 så är det också i Sparkling Vanilla, deras Cleansing Face Wash. Jag vill veta om den här luktar vanilj. Jag skiter i att jag tar bort plomberingen, jag rör ju inte innehållet ändå, så att det är inte så ohygieniskt. Den luktar inte alls mycket faktiskt. Spännande, det luktar lite grann, men Cleansing Face Wash. Det här känns ju som en jättebra nybörjarkalender för någon som är väldigt intresserad av skönhet. Men som kanske inte har så mycket. Sen har vi i lucka nummer 6 en liten... Jaha, den sitter fast. En liten, jag vet inte ens vad man ska ha i den här. Tamponger kanske, eller mensskydd och så i sin lilla handväska kanske. Men det är You Sparkle Everyday, en liten necessär, it's fine. Och nu varför jag snuvar lite precis som vanligt, så är jag ju allergisk mot min egen hund. Så jag är ju alltid det. Ni får leva med detta. Lucka nummer 7. Där finns det ingenting. Det är säkert någonting som har ramlat ner, längre ner i kalendern. Så lucka nummer 7 kommer vi säkert tillbaka till. 8 har vi här nere i hörnet. Sparkling Vanilla Shampoo. Okej. Hoppas att du luktar mycket då. Jag älskar när hårprodukter luktar mycket. Och gärna kroppsprodukter. Inget annat.
Jättegott. Jättegott luktar det. Inte jättestarkt, och det är ju bra om ni har med den typ till gympan eller såna saker. That's fine, det var alltså shampoo. Och det står att det är en mild formula. Om det hjälper er på något vis. 9 har vi här uppe. Men gud, de här luckorna är så svåra att öppna. Jag har en sugar scrub, ser ut att vara. Sugared pink rose, nej förlåt. Relaxing bath pearls. Så det är typ lite som ett badsalt som du häller i badet för att ge lite pyscheli, lite luktar gott, lite så. Det är ju en bath och body kalender, så det tycker jag inte är så konstigt. I like it. 9 var det. Vi ska ha lucka nummer 10. I den så har vi en scrunchie. Låt oss se hur scrunchien ser ut. Det ser ut att vara en ganska stor scrunchie i lila. Den här var väl jättegullig, var den inte det? Jag tyckte att den här var jättesöt. Fin färg också. Det är som en lite så här smutsigare lila typ i färgen alltså. Jättefin, inte så klar. Matchar typ de här grejerna ser jag nu. Det är jättefint tycker jag att de har valt ett tydligt tema i kalendern. Det gör inte alla kalender, speciellt inte de här lite billigare. Det brukar vara, du vet, så här bara svart enkel plast. Men här är alla, du vet, lite design, jättesöta. Ja, I like it. Lucka nummer 11. Ska vi se här. I lucka nummer 11 så är det body butter. Sugared pink rose softening body butter. Mild ros skulle jag säga att det är. Nu hittade min hund bollen på golvet. I'm sorry. För att han låter lite som en sån gryntande liten. En liten gris. Det var i alla fall ett litet body butter. I lucka nummer 12 så har vi, jag tror att det är ett läppbalsam. Ska vi se om jag kan få upp det, bara en sekund. Give me one moment. Sparkling grapefruit står det i alla fall på den här. Sparkling grapefruit lip balm, det måste ju vara det. Gud vad gott den luktade. Helt fenomenalt. Jätteroligt. Jätterolig mix hittills i den här. Jag hoppas också att det kommer ett litet balsam till det där schampot. 13 har jag här nere. En liten barbomb. Den kommer min systerdotter att bli mycket glad över. Hon har blivit jätteglad över hela den här, tror jag. En liten badbomb. Luktar ungefär som den där första bathfissen vi fick. Ja, inte riktigt förresten. Men båda luktar jättegott. De luktar väldigt så här fruktigt och sött liksom. 14 har vi här borta. Ska vi se. Det är en hair conditioner. Där fick vi matchande balsam. Och det är Sugared Pink Rose Hair Conditioner. Luktar också jättegott. Verkligen. 15 är här rakt under. Gud vad svår den här var att öppna. Relaxing shower gel är det i den här. Och det är sparkling jasmine. Lite blomma. Jag älskar verkligen hur de här ser ut. Jag tycker att de är jättesöta och jättefina. Och vi har typ inga repeats, utan alla grejer är olika typer av saker. Det tycker jag är jätteroligt. Det måste jag säga, det här kommer bli en jätte... Det här tycker jag är en av de bästa, riktigt billiga kalendrarna. Perfekt gåva att ge bort. Alltså perfekt, verkligen. Men det där var 8! Nej, jag öppnade i 15. Gud vad full. Jag är trött nu hörni, det har varit mycket kalendrar. I lucka nummer 16 så är det en sån här liten bath lily som man kan tvätta sig med på kroppen. Det är väl okej utfyllnad i en sån här typ av bath body kalender, tycker jag själv. 17 letar vi efter. Och 17 har vi här uppe. Där har vi moisturizing day cream. Alltså 30 ml dagkräm till ansiktet. Vi har ju liksom, vad ska vi se, face washen, vi har skrubben, vi har krämen. Riktigt bra mix hittills. Det var alltså lucka nummer 17. 18 och 19 har vi här nere i hörnet. Ja, där var vad det nu var för nummer förut som inte hade en, den som var här. Det var en liten nagelfil, det vet ni ju inte, min favoritpryl. Men ändå helt okej. Vi har en softening body cream också. I Precious Night. Så det känns lite roligt att de verkligen har kört på lite olika såna här grejer. Och allting är olika produkter, vi har inga repeats. I love that. 19 har vi här. Där har vi en liten hårdtvål. Sugar Pink Rose i. Gud vad gott det luktade. Hårdtvål. Om man inte använder hårdtvål för att rengöra dig, så kan du alltid tvätta dina penslar eller din lilla svamp med hårdtvålen. 20 har vi här uppe i hörnet. Och det är en peeling body scrub.
Även den luktar också jättegott. De här grejerna luktar allihopa jättegott, men inte jättestarkt, vilket jag tycker om. Peeling body scrub, vi har inte fått någon typ av kroppsskrubb innan, va? Face wash. Nej, cleansing face scrub, ja. Det här är alltså till kroppen då. Body scrub, kul också att de är olika förpackningar så att man inte blandar ihop dem. 21 har vi här nere. Nu får jag nog lägga den ner så att inte hela kalendern flyger upp när jag öppnar luckorna. I lucka nummer den här, i lucka nummer 21, så är det Sparkling Vanilla Relaxing Shower Gel. Och vi har väl bara fått, den där kanske jag behåller för mig själv, för det var ju Sparkling Vanilla. Vi har ju fått shower, okej. Relaxing Shower Gel har vi då fått i två olika dofter. Det är väl ändå okej ändå, måste jag säga. 22 har vi här borta på hörnet. Åh, det här är sån här liten blomma som jag har öppnat flera år tidigare. Och jag tror att det är som en badbomb typ, eller om man ska säga. Som man lägger och så i vattnet så löser den här upp sig. Det tror jag att min systerdotter har berättat för mig. I 23 så har vi en... Oj, ursäkta mig. Det blev lite kaos här hemma. Men jag öppnade lucka nummer 23 och i 23 så är det Refreshing Body Mist i Sugared Pink Rose. Och den luktar som en väldigt, väldigt mild ros. Alltså verkligen en mild body mist. Så det tycker jag ändå var ganska käckt. För att det är ju kanske inte marknadsfört till världens äldsta personer det här. Utan en ganska låg medelålder. Och då vill man kanske inte att de ska dofta skit mycket. Sista luckan då är 24 och den är här nere. Och i den, så är det en jättestor glittrig badbomb. Eller jag antar bath bomb i guld. Så himla fin sista lucka alltså. Jag tyckte att den här kalendern var toppen verkligen. Ni ser ju här i bild allting som är i den. Men jag tycker att det är en jätterolig blandning både till kropp och ansikte. Till badet och allting. Perfekt för den lite yngre generationen. Eller om man bara älskar det här, du vet. Smörja kroppen och så. De är säkert ganska basic produkterna, men jag tycker att det känns väldigt bra. Så de här finns som sagt på Dollarstore och Ullared om ni är sugna på att köpa den. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm som sagt inte att jättegärna prenumerera och lämna en kommentar redan för så blir jag superglad. Ha en jättebra dag nu så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!